Nu har vi Ingvars testamente. Jag vet inte vad vi ska göra med det här. Vi har inga guidelines. Överraskningarnas mästare in det sista. Vi blev tagna på sängen. Vi visste ingenting. Han hade aldrig pratat med oss om det. Det blir en kamp om pengarna. På liv och död. Jag kommer aldrig att svika Ingvar i hans sista vilja. Kamprads miljoner, 25 juli i SVT.